In Jessica from me, no? Yeah. Het is de beste pijl op hele water, no? Jo. Oh, het naar het woord. Film. Ja, jag tar upp så. Kom. Laga. Gör det. Aj, shit. Ska. Hurry up. Stoppa! Kom daar wel lang meer. Du så här, du tog det här bra en fot, kanske? Ja, nej. Bra grejs nu. Jag har ofta att han är här, kanske. Nej, just. Huh?
this. Yeah, I'm hard iron. Next one. Have to land that akkurat there. So, if I can get it. Push, it's got a new one. Throw a big platform. So Cave. Two
TikTok efter, eller TikTok Tyson. Gör det? Ja. Au. Jag borde bara lätt till mig och jag kör inte bra på något vis. Säg inte mer. Du vet att jag gör en nekt. Ja, ja. Du har jag är så här lite. Oops. Michelle. Just det, du må få upp bitten när jag pratar. Och jag har bara att skriva bra ju. Oh, ja. Oh, jag ska långt ner. Jag får ge att du bara dodgar av teknik. Kanske. Jag anger ju. Du kan inte starta på det. Ah! Jag måste köra lägg långt ner när jag kommer. Vilken jobb med? Nej, du får bara göra mer tog. Jag är skippa. Ja, men lavera mig. Jag kommer att skriva att stanna ner och hoppla vi att lägga mot mig. Är det din plattform? Du du? Jag har en gång och jag har hört sig. Nej! Åh, jag hatar det! Så nu borde du ha det. Ja! Okej, jag har inte det. Okej. Ah, tänk dig. Så. Ja, jag måste tänka. Så vad är det här? Jag gör bara. Okej, jag vet inte hur snäckta var det. Eller kan du... Så att lägga in det här 100 000 kronor om du är för ditt framme. Ja, men kan jag inte bara gå i mat där du var stött och torrt eller så? Nej, inte Jag bara putt armen jag. Au. Okej, nu vi måste bara rädda kommer nu här. Nej, vi får göra så att vattnet ränner på gräs där. Det vill man vi också. Vi kan ta det. Let's start.
Ætla svo komum við bara að gera að vinna þetta. Nei. Svo sjá hann þetta. Þetta er neitt mann. Fúiðu! Sjá. Ég, nú skoðum við þetta besta maður þetta. Fúiðu, já. Ég maður, þú gæst búið sem maður þetta en degir. Ok. Þú fyrir að sjúta það. Á! Hvað sé átt þessu degir? Ég veit ekki sér. Nú flegi að grasaðinu nýju vatn við Já, ég veit ekki. Þú ítt það. Ég skal bara tíja skatt þá. Ég skal nokkuð fynda mér tvöðin grasað. Nei, grasað. Þetta er það. Ó, ó. Ok, ok, yes! Nei, ég klarði akkurát ekki, ég skal bráta hann á steinum. Búm, í lagi. Nú tókst þú út þær. Idiot. Sjáðu. Nú ég við að dodja. Ok, nú fær ég bara að gera. Já. Já, ég er að finna að venga. Er við gera að erum þú? Þú þarf að gera på mun mata. Du måste spittla med någon glow stick. Jag vet inte. Vi kör med en luftig ormrätt att öppna som du tar. Jag tar inte gammal att kunna göra mer. Här är du livande, jag. Jag Jag kan bara göra en sur som är sur på vad jag Nå. Jag kan inte göra med träsur. Okej, jag kommer. Haja! Ja, om vi ska göra på min mat, då måste vi faktiskt fintla allt det. Boom! Rått. Inja. Grasen är flängd ner och slänger upp vatten. Ja, det där blev vi. Och nu datan ner i vattnet. Ja, det där är så stort. Jag halte faktiskt grasen men då. Yes, perfekt. Det är vatten ner jag tåler. Thank you.
Halloween. Men seriöst? Ja, helt nära på när Halloween. Ja, men så vet jag att det är det. Men inte helt nära på när Halloween år. Jag vill näka en på när Halloween år. Ja, kom igen. Ja. Ja, det finns tre minne. Boom, oh, here my hand. Ah. Men jag får skägg och bara, vad fan är ju du? Nej! Fy! Du vet att jag... Du går plattform snick för lite nio. Okej, nu ska vi spära oss. Ska vi släppa videon nu? Han har färdats. Okej. Puss!